Två oerhört viktiga poäng får man säga, men det satt hårt inne. Ja, det såg bra ut långt in i tredje och sen så tycker jag att vi, jag vet inte om vi slappnar av, men de pushar ju lite för det och de har bra spelare när de får sätta ut allt de har där. Så att, nej, det var skönt med en vinst, men det var tajt i slutet. Och sett i tabellen så var ju det här faktiskt väldigt, väldigt viktigt för att hänga på där i racet också. Ja, vi sa innan förra matchen att det var en av de viktigaste och det känns som att alla matcher just nu är otroligt viktiga för oss. Så att, det är klart att det betyder väldigt mycket att få en vinst här och hänga på i slutspelsracet, även om det är väldigt tajt. Vinner du en match så är du med igen och förlorar den så är du långt efter. Så att, som jag sa innan, det är viktigt att man hänger på och att vi... Ja, men, vi kan inte spela den snyggaste hockey, men vi är med i matcherna och vi ger oss själva en chans att vinna. Och nu drar ni iväg på en liten roadtrip här i Vegas och St. Louis. Vad är känslan inför de två matcherna? Ja, det ska bli kul. Det är dads trip här i Vegas-matchen, så att det ska bli kul att ha alla papporna på plats. Och det borde väl ge lite extra tändvätska och försöka kunna gå och vinna där. Det är en svår arena att komma in i ett bra lag vi kommer möta, men det, som jag sa innan, det är viktiga matcher för oss, så att det gäller att hitta vägar och försöka ta poäng.